bromser jo. Det här är Helle. Den här är finare också. Fan vad gött, gubbar. Det här är mycket finare. Den här är fin. Börjar ni göra i ordning med krok och grejer? Och sånt säkringsrep. Ja. Nej. Ja. Japp. Det här är nytt PB. Jag sitter i någon här. Jävlar, säger jag bara. Nu jävlar ska den här upp. Det måste den vara. Du har lyftat den nu. Bromsen i botten. Du har lyftat den nu. Den här är stor, gubbar. Vi ska upp. Ah, den är stor. Filma med systemkameran också. Min. Eller Anders. Nu blir det bad, gubbar. Det blir det, va? Ja. Är ni med rep och allt sånt också? Ja, eller så du har ju veta. Filmar du nu, Anders? Filmar du nu? Tror. Fan vad gött! Där kommer något. Den här är fin. Oh, backa. Oh, den sitter inte bra. Nu får du inte tabba dig, Benga.
Ja, jag backar. Ja? Alltså Benga, jag orkar inte. Ja, var med på repet här nu för helvete. Släpp, ta i repet då. Har du den eller? Jajamän. Nu gör jag det. Ja, snälla nu. Ner bara Hagman och runt. Hagman, håll mitt spö så tar jag, fixar jag det. Hagman, håll mitt spö så tar jag, gör jag det. Nej, nej, nej. Så att jag får den på filmen i alla fall. Vart är snaran? Gasa. Den här är fin, gubbar. Det är 50 kronor i alla fall, men... Ligger han? Det är 90 pb i alla fall. Frågan är om vi ska ta ombord den. Jag ska hoppa i.